sí, es una actividad. Vad ska ni göra? Du får dricka vatten. Mm.
Sista bit. Giras con amor. Mira el otro. Hoodies. Tenis. De mi slut. De slut vida och hård. Det var jättehård. Sachi, vart är du? Sachi. Wow, prenup! Someone's getting married! Håll dig på sidan, Sachi. Vad du inte förstå? Someone's getting married! Har de fotograferat eller... Åh, oh, titta! Det finns, vad heter den, ducks? Canada Geese, ja. Men jag undrar om man kan göra så här. Nej. Zooma. Jag visste inte hur ska man zooma. Nej, jag vet inte om det går. Sachi! Vad är det frågan om? Sachi! Kommer bilen nu väl? Gå in. Boom! Sachi! Luta. Ja, men det var ju systemet. Ja, jag tror inte vi behöver köpa något mer. Vi har väl godis fortfarande, antar jag. Ja. Om inte du vill, vill du in på ICA Max eller något? Vad var det där? Jag ska filma dem medan de leker. Hon vågar, hon är kaxig, men hon vågar inte kliva på. Nej, jag tänkte, hon är inte på.